This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. BetSafe.com, Europe's only online betting site for MMA. DirtyRebel.com, your destination for casual MMA wear. Sebastian Medel-Martinez, MMA-nytt här med Paniken Sad som besegrade Lina Länsberg via teknisk knockout i den tredje ronden här på Trophy MMA. Så, Panio, först och främst, hur känns det nu att säkra din tredje raka vinst? Helt underbart. Det var perfekt avslut på det här året. Vi har talat väldigt mycket med publiken här och det var många som såg fram emot denna matchen mest. Det var lite av ett oofficiellt huvudevenemang. Hur känns det att veta att fansen såg fram emot denna matchen mer än någon annan? Jag tror bara för att vi båda är väldigt erfarna fighters så vi har bra krut i nävarna. Det var någonting vi fick bevis på nu. Du tog några väldigt hårda knän där, speciellt i andra ronden. Blev du skakad alls eller var du klar? Alltså, jag fick de mesta smällarna som har gjort mitt ansikte till vad det är när jag gick lite för lågt på benen och hon slog underifrån, upp mot nästippen. Fick ett bra knä i magen som fick mig andas till. Men trixet är ju såklart att hon inte visade. Precis. Och jag kände bara, jag kan boxas med henne, jag är lika stark som henne om inte starkare. Och så när jag fick bra gung mot buren och fick ner henne, då kände jag mig starkare än någonsin. Du hade väldigt mycket stöd här i publiken, många vänner träffade på en av dem. Hur mycket betyder det att ha fans och vänner i publiken som stöttar dig? Det betyder bara att de stöttar en och att de står bakom en och de följer en. Så kampsport är väldigt individuellt, men vi alla hjälps åt för att bli där vi är idag. Den jag är idag hade jag inte varit utan mina träningskompisar, utan mina coacher. Och bara det här stödet att de kommer, det är inte så långt, men att de kommer och stöttar en. Det gör jättemycket. Okej, det var ju då en riktigt vild, hård, tuff match. Fanns det något tillfälle då du trodde att det var nära att bli sänkt av henne? Nej, men jag kände hoppet där i andra ronden. Hoppet var inte så där jättestort. För det enda jag har fått lära mig är att hamna inte under. Så det är jag inte tänkt göra. Hamna inte under. Har alltid topposition. Så ta ner den jäveln och bara sitt på henne tills hon somnar. Så, men jag hade tappat lite hoppet i andra. Men sen så när Martin tittar på mig inför tredje och bara kör på nu. Då var det bara all in. Okej, Lina Länsberg är då en väldigt erfaren meriterad thaiboxare, men du slog med henne ganska mycket. Vad var din taktik och gameplan inför matchen? Var det att blanda och mixa upp det? Det var att slå hårt, straffa, ta ner, straffa. Det var bara straffa. Men sen så sa Kim till mig inför tredje, stå med henne, slå på henne för du är bra. Jag kan ju boxa, så liksom vi båda, det var lite, vi gav varandra bra smällar, vi gav och tog. Men jag kände ändå när jag träffade, skakade till ordentligt. Och sen så kände jag starkare brottarklinchen, så när jag väl fick över under och inte hamna i thai-klinchen kände jag mig bra. Och sen så kände jag bara när jag tog ner henne att här är vad jag ska vara. Här kommer hon inte undan. I slutet tänkte jag, här kommer hon inte undan. Är detta den tuffaste matchen i din karriär? Ja, kan man nog säga. Och all tack till Lina. Jag menar, det är tufft att gå från en disciplin till en annan. Men precis som jag sa innan matchen, det här är min värld. Välkommen. Vad tyckte du om då atmosfären här på Trophy MMA:s första gala? Alltså, det är jävligt bra organiserat för att vara den första galan. Och otroligt professionellt. Och tack till Malmö, fan. Det är jättebra att ha en gala i Malmö. Alltså alla de här stora galarna går i Stockholm och går i Göteborg. Men bara för det betyder inte att de är bäst. Kolla på den här galan, nu är det skitbra fighters. Vi fick ju väldigt tydligt bevis på det. Efter min förra match så var du väldigt angelägen om att möta Lina Eklund. Är hon fortfarande den motståndare du vill möta näst? Ja, vill hon så är jag. Här säger det en gång till. Wherever you are, I'm right here. Jag har sagt det två gånger nu, men det verkar inte komma fram. Då ska vi se till att hon ser denna intervjun i så fall och ser utmaningen. Då avslutningsvis, vad tyckte du som helhet av din prestation här ikväll? Hjärta, det enda jag säger. Men den första ronden kände jag att jag hade klart. Andra tappar jag. Men precis som Kim, min coach säger, Kim säger, jag börjar alltid här men jag slutar alltid här uppe.
Och det är alltid bäst att sluta här uppe än där nere. Absolut. Jag tackar då så mycket för intervjun. Här var vi med Manny Kensad som besegrade Lina Länsberg här på Trophy MMA 1. Tack så mycket.